Ursäkt. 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 Hata. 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 I. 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 Lejon. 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 Myra. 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 Ung. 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 Minne. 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 Vatten. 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 Efter. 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 Hitta. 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 Ursäkt. Ursäkt. Hata. Hata. I. I. Lejon. Lejon. Myra. Myra. Ung. Ung. Minne. Minne. Vatten. Vatten. Efter. Efter. Hitta. Hitta. Vänta. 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 Inbjudan. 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 Kock. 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 Schema. Schema. Schema.
schema, knä, lära sig, lära sig, lära sig, lära sig, tumme, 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 peppar, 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 dotter, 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 snabb, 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 vänta, vänta, inbjudan, inbjudan, kock, kock, schema, schema, knä, knä, lära sig, lära sig, tumme, tumme, peppar, peppar, dotter, dotter, snabb, snabb, studerande, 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 kust, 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 kyckling, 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 mynt, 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 mjölk, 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 stor, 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 socker, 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 ful, ful,
Ful. Ful. Sjuk. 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 Orm. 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 Studerande. Studerande. Kust. Kust. Kyckling. Kyckling. Mynt. Mynt. Mjölk. Mjölk. Stor. Stor. Socker. Socker. Ful. Ful. Sjuk. Sjuk. Orm. Orm. Gammal. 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 Steka. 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 Anteckningsbok. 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 Bok. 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 Se. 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 Get. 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 Skede. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Färsk. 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 Muskel. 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 Gammal. Gammal. Steka. Steka. Anteckningsbok.
Anteckningsbok. Bok. Bok. Se. Se. Get. Get. Skede. Skede. Ha sönder. Ha sönder. Färsk. Färsk. Muskel. Muskel. Meddelande. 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 Springa. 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 Tryck. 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 Dryck. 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 Fläsk. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Kanin. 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 Fisk. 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 Svag. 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 Tacka. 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 Meddelande. Meddelande. Springa. Springa. Tryck. Tryck. Dryck. Dryck. Fläsk. Fläsk. Använda sig av. Använda sig av. Kanin. Kanin. Fisk. Fisk. Svag. Svag. Tacka. Tacka.
Sova. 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 Hemlighet. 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 Stövlar. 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 Kniv. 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 Bakom. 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 Av. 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 Gå. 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 Linjal. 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 Falla. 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 Ton. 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 Sova. Sova. Hemlighet. Hemlighet. Stövlar. Stövlar. Kniv. Kniv. Bakom. Bakom. Av. Av. Gå. Gå. Linjal. Linjal. Falla. Falla. Ton. Ton. Häst. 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 Resa. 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 Fråga. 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 Dörr. Dörr. Dörr.
dörr, fylla, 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 gryta, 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 mor, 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 små, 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 slips, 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 dun, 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 häst, häst, resa, resa, fråga, fråga, dörr, dörr, fylla, fylla, gryta, gryta, mor, mor, små, små, slips, slips, dun, dun, komma, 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 kort, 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 farfar, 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 cykel, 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 fängelse, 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 kropp, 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 so, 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 näsa, näsa,
Näsa. Näsa. Älskling. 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 Flytta. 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 Komma. Komma. Kort. Kort. Farfar. Farfar. Cykel. Cykel. Fängelse. Fängelse. Kropp. Kropp. Zoo. Zoo. Näsa. Näsa. Älskling. Älskling. Flytta. Flytta. Djur. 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 Hjälte. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kök. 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 Lögn. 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 Mus. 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 Våt. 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 Barberar. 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 Skjorta. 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 Skära. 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 Djur. Djur. Hjälte. Hjälte. Kolla på.
Kolla på. Kök. Kök. Lögn. Lögn. Mus. Mus. Våt. Våt. Barberar. Barberar. Skjorta. Skjorta. Skära. Skära. Anlända. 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 Varm. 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 Hög. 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 Drake. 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 Fotboll. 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 Nu. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Hund. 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 Höger. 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 Mormor. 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 Anlända. Anlända. Varm. Varm. Hög. Hög. Drake. Drake. Fotboll. Fotboll. Nu. Nu. Gifta sig. Gifta sig. Hund. Hund. Höger. Höger. Mormor. Mormor.
Leva. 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 Sitta. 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 Kjol. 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 Examen. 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 Väder. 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 Ledsen. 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 Följ. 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 Bröd. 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 Hård. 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 Sjunga. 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 Leva. Leva. Sitta. Sitta. Kjol. Kjol. Examen. Examen. Väder. Väder. Ledsen. Ledsen. Följ. Följ. Bröd. Bröd. Hård. Hård. Sjunga. Sjunga. Plocka. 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 Både. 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 Stol. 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 Känna till. Känna till. Känna till.
känna till molning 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 låna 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 jobb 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 björn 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 botten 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 elefant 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 plocka plocka både både stol stol känna till känna till molning molning låna låna jobb jobb björn björn botten botten elefant elefant låg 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 måltid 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 runda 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 ringa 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 tillsammans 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 dröm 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 långsam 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 sköldpadda sköldpadda
Sköldpadda. Sköldpadda. Sluta. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Låg. Låg. Måltid. Måltid. Runda. Runda. Ringa. Ringa. Tillsammans. Tillsammans. Dröm. Dröm. Långsam. Långsam. Sköldpadda. Sköldpadda. Sluta. Sluta. Tycka om. Tycka om. Sylt. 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 Sax. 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 Kör. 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 Vakt. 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 Göra. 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 Golv. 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 Klocka. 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 Go. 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 Frånvarande. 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 Skal. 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 Sylt. Sylt. Sax. Sax. Kör.
kör, vakt, vakt, göra, göra, golv, golv. Klocka. Klocka. Gå. Gå. Frånvarande. Frånvarande. Skal. Skal. Klassrum. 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 Gaffel. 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 Ner. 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 Blåsa. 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 Svår. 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 Torr. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Läsa. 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 Döda. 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 Kärlek. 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 Klassrum. Klassrum. Gaffel. Gaffel. Ner. Ner. Blåsa. Blåsa. Svår. Svår. Torr. Torr. Njut av. Njut av. Läsa. Läsa. Döda. Döda. Kärlek. Kärlek.
Äta. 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 Levande. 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 Vild. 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 Snabbt. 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 Tandläkare. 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 Gråta. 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 Förstå. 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 Grå. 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 Gul. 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 Dansa. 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 Äta. Äta. Levande. Levande. Vild. Vild. Snabbt. Snabbt. Tandläkare. Tandläkare. Gråta. Gråta. Förstå. Förstå. Grå. Grå. Gul. Gul. Dansa. Dansa. Kvinna. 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 Tallrik. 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 Färg. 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 Blod. Blod. Blod.
Blod. Läkare. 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 Lång. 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 Flyga. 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 Tidigt. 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 Nacke. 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 Tärningar. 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 Kvinna. Kvinna. Tallrik. Tallrik. Färg. Färg. Blod. Blod. Läkare. Läkare. Lång. Lång. Flyga. Flyga. Tidigt. Tidigt. Nacke. Nacke. Tärningar. Tärningar. Lärare. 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 Lätt. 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 Skrika. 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 Enorm. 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 Post. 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 Prova. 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 Häftigt. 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 Ljuv. Ljuv.
Ljuv. Ljuv. Armbåge. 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 Äpple. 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 Lärare. Lärare. Lätt. Lätt. Skrika. Skrika. Enorm. Enorm. Post. Post. Prova. Prova. Häftigt. Häftigt. Ljuv. Ljuv. Armbåge. Armbåge. Äpple. Äpple. Nötkött. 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 Gym. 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 Sväng. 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 Rök. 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 Behöver. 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 Blåsigt. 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 Ut. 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 Innan. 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 Sjuksköterska. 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 Strumpor. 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 Nötkött. Nötkött. Gym. Gym. Sväng.
sväng, rök, rök, behöver, behöver, blåsigt, blåsigt, ut, ut, innan, innan, sjuksköterska, sjuksköterska, strumpor, strumpor, dö, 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 ägg, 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 ägg. Vän, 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 hungrig, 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 hungrig. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Kall. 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 Runt, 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 grön, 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 grön. Får, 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 jaga, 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 jaga. Dö. Dö. Ägg. Ägg. Vän. Vän. Hungrig. Hungrig. Ha kvar. Ha kvar. Kall. Kall. Runt. Runt. Grön. Grön. Får. Får. Jaga. Jaga.
Mygga. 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 Lim. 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 Oroa. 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 Avsluta. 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 Sälja. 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 Samla. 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 Tå. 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 Brorsan. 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 Prata. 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 Potatis. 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 Mygga. Mygga. Lim. Lim. Oroa. Oroa. Avsluta. Avsluta. Sälja. Sälja. Samla. Samla. Tå. Tå. Brorsan. Brorsan. Prata. Prata. Potatis. Potatis. Hatt. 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 Suddgummi. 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 Beröm. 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 Chef. Chef. Chef.
chef bomba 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 hål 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 väska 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 bild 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 rena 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 middag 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 Suddgummi. Suddgummi. Beröm. Beröm. Chef. Chef. Bomba. Bomba. Hål. Hål. Väska. Väska. Bild. Bild. Rena. Rena. Middag. Middag. Bära. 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 Delfin. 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 Säga. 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 Mot. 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 Promenad. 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 Bra. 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 Träffa. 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 Räkna. Räkna.
Räkna. Räkna. Brandman. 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 Baka. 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 Bära. Bära. Delfin. Delfin. Säga. Säga. Mot. Mot. Promenad. Promenad. Bra. Bra. Träffa. Träffa. Räkna. Räkna. Brandman. Brandman. Baka. Baka. Stolthet. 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 Simma. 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 Fjäril. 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 Betala. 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 Gris. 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 Svart. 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 Arm. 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 Ön. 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 Växla. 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 Förlåt. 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 Stolthet. Stolthet. Simma. Simma. Fjäril.
Fjäril. Betala. Betala. Gris. Gris. Svart. Svart. Arm. Arm. Ön. Ön. Växla. Växla. Förlåt. Förlåt. Smutsig. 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 Vegetabiliska. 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 Stå. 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 Mat. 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 Vilja. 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 Mänsklig. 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 Modig. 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 Skriva. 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 Punkt. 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 Galen. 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 Smutsig. Smutsig. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Stå. Stå. Mat. Mat. Vilja. Vilja. Mänsklig. Mänsklig. Modig. Modig. Skriva. Skriva. Punkt. Punkt. Galen. Galen.
Leende. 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 Anka. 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 Tand. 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 Dålig. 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 Polis. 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 Frukost. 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 Fabrik. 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 Spela. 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 Ge. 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 Växa. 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 Leende. Leende. Anka. Anka. Tand. Tand. Dålig. Dålig. Polis. Polis. Frukost. Frukost. Fabrik. Fabrik. Spela. Spela. Ge. Ge. Växa. Växa. Ha. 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 Familj. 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 Läsa. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha
Har på sig. Farbror. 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 Fånga. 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 Närvarande. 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 Moster. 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 Sätta. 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 Billig. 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 Ha. Ha. Familj. Familj. Läsa. Läsa. Ha på sig. Ha på sig. Farbror. Farbror. Fånga. Fånga. Närvarande. Närvarande. Moster. Moster. Sätta. Sätta. Billig. Billig. Lektion. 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 Öga. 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 Bro. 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 Tjock. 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 Ben. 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 Jacka. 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 Rädsla. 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 Blå. Blå.
blå, blå, kontanter, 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 köpa, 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 lektion, lektion, öga, öga, bro, bro, tjock, tjock, ben, ben, jacka, jacka, rädsla, rädsla, blå, blå, kontanter, kontanter, köpa, köpa, skog, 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 trädgård, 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 fattig, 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 fot, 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 ansikte, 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 bära, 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 bra, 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 volleyboll, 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 håll, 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 igen, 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 skog, skog, trädgård, trädgård, fattig,
Fattig. Fot. Fot. Ansikte. Ansikte. Bära. Bära. Bra. Bra. Volleyboll. Volleyboll. Håll. Håll. Igen. Igen. Fröken. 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 Hjälp. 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 Klar. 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 Bakåt. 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 Tillbaka. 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 Lila. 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 Mun. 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 Måla. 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 Arg. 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 Par. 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 Fröken. Fröken. Hjälp. Hjälp. Klar. Klar. Bakåt. Bakåt. Tillbaka. Tillbaka. Lila. Lila. Mun. Mun. Måla. Måla. Arg. Arg. Par. Par.
mycket, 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 mycket. Lära, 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 lära. Brun, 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 brun. Vita, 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 vita. Skrivbord, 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 skrivbord. Göra, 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 göra. Seger, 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 seger. Axel, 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 axel. Öra, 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 öra. Räv, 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 räv. Mycket, mycket. Lära, lära. Brun, brun. Vita, vita. Skrivbord, skrivbord. Göra, göra. Seger, seger. Axel, axel. Öra, öra. Räv, räv. Dal, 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 dal. Sur, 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 sur. Blomma, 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 blomma. Glädje, glädje, glädje,
Glädje. Ensam. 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 Bröst. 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 Hoppa. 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 Tå. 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 På. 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 Resten. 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 Dal. Dal. Sur. Sur. Blomma. Blomma. Glädje. Glädje. Ensam. Ensam. Bröst. Bröst. Hoppa. Hoppa. Tå. Tå. På. På. Resten. Resten. Rösta. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Skratt. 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 Hud. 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 Penna. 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 Stark. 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 Passera. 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 Kontrollera. Kontrollera.
Kontrollera. Kontrollera. Söt. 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 Dra. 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 Rösta. Rösta. Stanna kvar. Stanna kvar. Skratt. Skratt. Hud. Hud. Penna. Penna. Stark. Stark. Passera. Passera. Kontrollera. Kontrollera. Söt. Söt. Dra. Dra. Steg. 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 Dyr. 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 Smörgås. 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 Lyssna. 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 Hoppas. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Skicka. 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 Borsta. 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 Tror. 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 Tvätta. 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 Steg. Steg. Dyr. Dyr. Smörgås.
Smörgås. Lyssna. Lyssna. Hoppas. Hoppas. Ring upp. Ring upp. Skicka. Skicka. Borsta. Borsta. Tror. Tror. Tvätta. Tvätta. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Kläder. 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 Besök. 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 Ny. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Studie. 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 Törstig. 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 Ris. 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 Tala. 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 Mage. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Kläder. Kläder. Besök. Besök. Ny. Ny. Tvärs över. Tvärs över. Studie. Studie. Törstig. Törstig. Ris. Ris. Tala. Tala. Mage. Mage.